Nya bilderna på Mikael Persbrandt chockar, helt oigenkännlig, ser ut som. Här dyker ett klipp på Mikael Persbrandt upp på utländska sidan, följarna kan inte tro att det är han. Skådeslegendaren Mikael Persbrandt, 60, och hustrun Sanna Lundell, 45, har varit gifta i snart 20 år. Sedan 2016 har de bott tillsammans på Stora Lundbygård söder om Stockholm, men nu ligger den 500 kvadratmeter stora tomten ute till försäljning. Paret har barnen Igor, 18, Lo, 14, och Fox, 6, tillsammans, och Sanna har även dottern Olga, från en tidigare relation. I fjol släpptes storfilmen Hammarskjöld, som baseras på FNs före detta generalsekreterare Dag Hammarskjöld, spelad av Mikael Persbrandt. Han har rosats mycket för sina insatser i filmen, även om rollen enligt honom själv inte var helt lätt. Det fanns något krångligt med en så ikonisk, god, intelligent och begåvad människa som gjorde så mycket gott, sade Mikael då i en intervju med Aftonbladet. För Hemmets Journalprint har han berättat om den omedelbara ångesten som uppstår när han ska ta sig an en ny roll. Jag fastnade för det välskrivna manuset som jag läste med skräckblandad förtjusning. Det var en svår roll på ett annat språk och jag förstod direkt att det skulle bli en stor utmaning för mig, Mikael fortsatte. Men när jag får ett jobb hoppar jag över att bli glad och går direkt på att bli bekymrad över hur jag ska utföra det. Så kände jag med Dag Hammarskjöld. Klippet på Mikael Persbrandt sprids, starka reaktionerna på nya stilen. Filmen är gjord av den danska filmregissören Per Fly, vilket gjort att Mikael fått besöka intervjuserien Det store spørgsmål på danska TV2, ledd av Hans Pilgaard. Programledaren har lagt upp ett klipp från intervjun på sin Instagram, och i kommentarsfältet blir människor som tokiga. Men inte över intervjun, eller Mikaels skådespelarinsatser. De reagerar på skådisstjärnans nya stil. Klippet har spridits ordentligt och många är det som ser samma sak. Han ser ut som Lasse Åberg. Trodde det var Lasse Åberg, skriver en följare i kommentarsfältet. Han transformeras sakta men säkert till en Lasse Åberg-kopia, skriver en annan. Ser ut som Lasse Åberg, instämmer en tredje. Trodde de var Stig Helmer först, skriver en fjärde och syftar till Lasse Åbergs roll i Sällskapsresan. Ska han spela Lasse Åberg? Frågar en. Men enligt Mikael så är det inte en ny skådisroll som ligger bakom förvandlingen. Du förstår, under alla dessa år har jag aldrig haft en egen frisyr, utan alltid blivit klippt av produktionen jag jobbat på. Nu är det lite hockeyfrilla, lite raggare, har Mikael tidigare förklarat för Aftonbladet.